Okej, nu tänker vi oss att de här äventyrarna har blivit större och starkare och förvandlats till hjältar. De har kommit, man måste inte det, men vi säger att de har blivit hjältar. De har gått igenom alla de här farliga områdena på världen, i världen, genom de här läskiga bergen, genom träsket och kommit fram till den onda trollkarlens torn. Tar sig fram till och besegrar den onda trollkarlen genom att klara av tre stycken utmaningar, prövningar i tornet i rad. Så om de här två tillsammans, man kan gå tillsammans eller en och en, tillsammans är bättre kan jag avslöja. Först får de slåss mot en golem som är jätteläskig. Sen så får de, de råkar ut för en tippande trappan. Läskigt, läskigt. Slänga föremål, annars får man skada. Sen var det en fälla till. Då måste alla slå 3 T6 plus uppfattningsförmåga plus magi, magisk kraft. Och se om de klarar. En i taget får göra. Den som lyckas först, oskadliga fällan. Ja. Misslyckas man, då kastas man ut. Och får börja om nästa dag med tre nya utmaningar. Pianogolvet, det är min favoritfälla. En ande här. Läskigt. Och vad mer? Illusionsfällan. Det finns ju så många läskiga saker här. Kullagerfällan. Golvkrossaren. Krypfällan. Vem kommer på såna här grejer? Det är helt fantastiskt. Mörkgast. Dräpargast. En demondrake. Vad är ens en demondrake? Man förstår ju att det här är oerhört läskigt. Ja, tre sådana. Besegrar ni tre rad så har ni kommit fram till och besegrat den onda trollkaren och återställt frid till världen Altrix. Det är ju fantastiskt. Och då känner man ju, vi klarade det. Sen väcks en fråga, hur bra gick det då? Då tittar man, räknar ut sin R-poäng. Man får en R-poäng, det här är referensbladet igen. En R-poäng för varje spelare som är med. Så det här är så två stycken i det här fallet. Man får R-poäng för färdighetsvärdet som är tillräckligt höga. Har du 4, 5 eller 6 i färdighetsvärdet så får du 2, 4 eller 7 R-poäng för varje sån färdighet. Men det försvinner 3 R-poäng för varje skada från den onda trollkaren. Och sen har ni några fluxkristaller kvar så samlar ni ihop dem för var tredje fluxkristall. Som äventyrarna har tillsammans så får man en R-poäng. Så här är 2 R-poäng, det var ju tur. Sen kollar man i den fantastiska R-tabellen och ser hur bra det går. Liksom. Är det så att mormor är stolt men inte så många andra bryr sig, då har det inte gått jättebra. Eller är det så här, hyllas i staden för det är helt emot insatser. Eller är det länge leva hjältarna, hylla dem med stor ära och sådana saker. Kan man se hur det har gått. Och sen kanske man är sugen på att spela en gång till. Det kan ju hända det. Fast vänta tills nästa dag så får den här vinsten sjunka in. Det är äventyrsspelet Flux. Hoppas att ni har kul. Hör av er med frågor. Det finns ju en projektsida där man kan komma med frågor, synpunkter. Ja, lämna kommentarer, se vad som händer och sånt där. Jag tror vi tar en extra video bara för att kolla på lite olika spännande kort här. Men i övrigt så skulle jag säga att det här är klart. Tack för att du tittade. Hej då!